Ja, då står jag här nere i vårdlokalen med en massa packning som vi ska ta med oss nästa vecka förhoppningsvis. Då ska vi åka upp till Loktatjokka och leta efter arkeologiska fynd som har smält fram ur glaciär och snöfält. Och uppe i Loktatjokka så är det väldigt dålig täckning, så då måste vi ha med oss kartor. På den här kartan kan man se när man tidigare har hittat pilar här och där. Och sen har man hittat ett röse som ligger där. Sen har man hittat ben och renhorn som är riktigt gamla. Så vår uppgift är ju att gå runt i det här området och se om vi kan hitta fler fynd som har smält fram ur snöfläckarna och glaciären. Vi kommer behöva kartor med oss. Vi kommer ha kompass med oss. Vi kommer ha en ritfilm som vi då skriver upp information och dokumentation på, eftersom det kommer säkert att regna och då är det väldigt bra att ha sån här typ av ritfilm. Vi kommer också att ha med oss powerbanks för att ladda kameror, drönare, telefoner. Täckningen är inte så där jättebra uppe, så vi har också fått lov att ta med oss en satellittelefon. Det kan vara bra att ha. Vi ska ta med oss stormkök, bränsle, tändstickor. Första hjälpen-utrustning är också viktigt, som vi ser, och räddningslina ifall någon skulle halka till och glida ner mot någon glaciär. Så det finns lite att plocka med och lite att göra. De här pinnarna är egentillverkade och de har vi ju gjort för att markera fynd ute i terrängen. Tanken är att vi ska mäta in dem med GPS. Men det kan vara så att man hittar väldigt många i ett område. Och då markerar vi ut dem så att vi inte behöver stanna för varje fynd, utan att vi tar och mäter in alla fynden på en gång. I de här behållarna tänkte vi sedan samla alla pilar här lite. Så vi får väl se om de blir välfyllda eller inte. Det är ett väldigt välutsatt område vi ska till, så att vi får helt enkelt följa med på väderleksprognosen och se om vi, hur många dagar vi kan komma iväg. Men hoppet är det sista som överger henne.